Nu är det friskvård som gäller. Alltså om man jobbar i ett företag så måste man sköta sin hälsa. För att jag som arbetsgivare, om jag ska till exempel anställa dig, så är du lat, käka ostbågar och sådär. Då riskerar du att bli sjuk och sjukskriven och sånt. Mm. Sen att jag äter ostbågar och inte rör på mig, det är en annan sak, för jag är chef. Men om du bjuder mig då? På? Ostbågar. Då ska du säga nej tack, chefen. Nu ska vi slita, nu ska vi träna. Jag vill ha frisk personal. Och då är det... Nu ska du klättra dit upp här. Men jag kan inte göra sånt. Varför kan inte du det plötsligt? Men jag har ingen lina. Nej, men lina... Tror du Robert Aschberg har lina? Tror du Agneta Sjödin, tror du hon har snöre och grejer? Alltså Peter Gide. Så det är bara att börja här. Men då kör jag då. Kör. Och så kom ihåg nu hela vägen där. Inget fusk nu, ingen snöre. Nej, nej, nej. Wow. Men vad gör du? Du kan inte hoppa där uppifrån, fattar du? Ja, fan, tror du det var meningen eller? Ja, det såg jag ju. Det var ju bara ren slöhet. Du är född 93. Det vet ju jag hur 90-talisterna är. Slöa jäklar, klättrar upp och sen bara släpper taget. Alltså vad är dagens ungdom det här? Ni sitter bara och twittrar på School Riot och tror att allt är så enkelt. Men man måste ju upp och kämpa. Plocka upp alla skelettdelar här och lägg en påse och gå här och ta tunnelbanan hem om du hittar. Åh, jag blir så irriterad. Åh, vad har Kjell tagit vägen nu då? Kjell! Kjell! Ja? Vad gör du där uppe? Jag håller på att ta den här banan här. De stänger ju nu. De stänger? Ja. Ja. Går du före? Jag kommer. Kjell! Jag har duschat nu. Kommer du? Ja, jag håller på att klättra här. Men jag är färdig duschad. Vi måste gå. Ja. Kan du duscha en gång till, kanske? Aha. Alltså du sitter fast, va? Va? Du sitter fast. Nej, du duschar du så jag kommer. Här sitter jag då och videoredigerar lite grann. Jag vet faktiskt inte riktigt vart Kjell har tagit vägen. Han har liksom inte kommit tillbaka sedan gårdagen. Och klockan är 16:30 nu, men... Vad är det för något? Hallå? Heja. Jag är lite sen här idag. Ja, rätt så mycket sen. Vi sa klockan 9. Det var den här skyliften. Med tunnelbanan som jag skulle åka. Det var kö... Vet du. Skyliften? Tunnelbanan var sen. Ja. Ah. Skylift. Du pratar om någon skylift. Du, jag köpte ostbågar här. Åh, vad gott. Ja. Vad schysst. Ska vi öppna den eller? Du gillar ostbågar? Ja, det tycker jag om. Jag har en ny policy, en ny friskvård. Ett nytt tänk. Kom igen, jobba. Det är bra, bra. Friskvård. Det här är bra, jobba. Hur ska det gå för lilla mig?